konsten att tolka och utnyttja känslor en outnyttjad förmåga. Jag är pensionerad professor här vid Göteborgs universitet och har varit professor i psykiatri och bedrivit en del forskning om hjärnans funktion. Jag ska försöka ge huvudbudskapet i den här boken, och det är att den mänskliga hjärnan har förmåga att tänka, och det är vi egentligen alla ens om. Vi kan logiskt försöka förstå det som händer i vår omgivning. Men den mänskliga hjärnan har också en annan förmåga, och det är förmågan att tolka och uttrycka känslor. En känsla, det är en förnimmelse av lust och olust i vårt medvetande. Och ett av de viktigaste budskapen i boken, det är att vi ska mer hålla isär vad som är intellektuell kapacitet och vad som är känslomässig förmåga, eller som jag kallar i boken emotionell kapacitet. En anledning till att jag vill att vi ska hålla isär detta, det är att om man tittar på hjärnan så är det hjärt- och tinningloben som styr vårt intellektuella tänkande. Att jag är ganska säker på det är att jag har sett många patienter med Alzheimers sjukdom där denna del, dessa delar av hjärnan tillbakabildas. Och hos Alzheimer-patienten tillbakabildas den intellektuella kapaciteten. Den emotionella kapaciteten styrs från ett annat område i hjärnan, nämligen frontalloberna. En neurolog i USA har på ett mycket fint sätt beskrivit vad som händer när vi får skador i vår frontallob. Då tillbakabildas en förmåga att tolka känslor. Och själv har jag sett flera patienter som har en frontallobsdemens, hur de känslomässigt förgrovas och försämras i sin förmåga. Någonting som vi är ganska eniga om är ju den intellektuella kapaciteten, och också att den intellektuella kapaciteten varierar efter en normalfördelningskurva. Somliga av oss är intelligenta, somliga är lågt begåvade när det gäller intellektuell kapacitet. Vi kallar dem förståndshandikappade, och de flesta av oss är däremellan. Egentligen så kan man likna hjärnan vid en dator. Vi påverkas när det gäller intellektuell kapacitet av våra gener. Och det kan jämföras med en dators hårddisk. När vi föds så har vi en hårddisk i hjärnan av olika kvalitet. Det som händer är att efter födelsen så utbildar vi individen, eller med ett dataspråk, vi lägger in program i de hårddiskar som finns i parietal- och temporalloben. Vi lär barnet till exempel ett språk, men vi tränar intensivt den intellektuella förmågan. Barnet får gå i 9-årig grundskola, den får fortsätta med 3-årigt gymnasium, den får fortsätta med en högskola, och hela tiden är det så att vi programmerar in intellektuella program så att individen blir oerhört skicklig att hantera sin omgivning. Den som vi kallar intellektuellt högstående är ju den som från början har en välkvalificerad hårddisk och som får mycket fin utbildning. Det är den som är mest intellektuellt kapabel. Vad är då känslor för någonting? Ja, känslor, det är när vi medvetandegörs i vår hjärna av något som vi kallar lustbetonat.
eller mycket olustbetonat. Och de känslorna fungerar så att det som är lustbetonat, det är något som vi vill göra, medan det som är olustbetonat, det undviker vi. På detta sätt styr känslorna vårt beteende. När man får en känsla i sin frontallob, så sänder den känslan omedelbart reflexer till vår kropp. Lika snabbt som vi tänker, så skickas reaktioner till vår kropp. Och det uttrycker vi så att vi rådnade av skam, vi stelnade i skräck etc. På detta sätt ger känslorna, eller låt mig först säga att själva känslan plus den kroppsliga reaktionen är det vi kallar emotion. Och man kan säga att emotionerna formar ett språk. Vi uttrycker våra känslor med kroppstecken. Och det är ett viktigt språk, därför att om jag pratar med någon och står och knyter handen och rynkar pannan, så är det ett budskap till den individen: passa dig noga, annars går jag till anfall. Men det viktiga med känslor är egentligen inte en kommunikation, att vi förmedlar ett språk till varandra, utan känslorna ska i första hand försätta kroppen i förmåga att bemästra den fara som känslan varnar för. Blir jag mycket rädd, så rusar blodet till mina muskler, hjärtat ökar sin hastighet, jag ska kunna bekämpa fienden. Det är det viktiga med känslan. Men känslan är ju också ett fantastiskt språk mellan individer. Hur varierar då den emotionella kapaciteten, förmågan att hantera sina känslor? Även här kan vi tänka, precis som när vi tänker om intellektuell kapacitet, att den varierar efter en normal fördelningskurva. Vissa av oss har lite svårigheter med sina känslor, bearbetar dem inte särskilt bra. Vi skulle kunna kalla dem emotionellt förståndshandikappade, men i det dagliga talet är det egentligen de personer vi kallar psykopater. Liksom när det är, ja, vi kan också säga att det är vissa människor som har en god emotionell förmåga, det vill säga kan hantera sina känslor mycket bra och ändamålsenligt. Bara låt mig nämna ett exempel. Nelson Mandela tycker jag var en sådan människa som var suverän i sin hantering och bearbetning av känslor. Liksom vid när man talar om intellektuell kapacitet, så kan vi ju utgå från att människan när hon föds har en hårddisk i sin frontallob som kan uttrycka känslor, primitiva känslor. Men det vi gör efter födelsen är att lägga in känslomässiga program i den hårddisken. Damasio kallade de känslor som vi har från början för primära känslor, och de som man sen lägger in i programmet för sekundära känslor. Som jag nämnde i början, så är vi fullständigt fenomenala som människor på att hantera vår intellektuella kapacitet. Vi kan logiskt förstå praktiskt taget allt som händer runt omkring oss, från det som händer i den minsta molekylen i kroppen till världsalltet. Och där har vi en fullständigt fantastisk kunskap. Och vi tränar människan ju oerhört intensivt i denna logiska kunskap. Den emotionella undervisningen i hur vi känslomässigt ska bete oss, är ju närmast obefintlig.
Vi har ingen sådan undervisning i vår skola. Varför har vi inte det? Varför handleder vi inte våra barn i den emotionella världen? Föräldrarna gör sina försök att handleda sina barn, men de har ju ingen erfarenhet och har inte fått någon undervisning. De gör sitt bästa. Men i princip är vi alla autodidakter. Vi måste lära oss känslomässigt beteende själva. Man kan också uttrycka det så, vi måste göra alla misstag själva innan vi har fått erfarenhet. Det som är viktigt i min bok, det är naturligtvis att jag tror att vi kan lära människor känslomässigt beteende. Och för att ge er ett extremexempel på hur vi kan programmera en mänsklig hjärna, så vet ni att i vissa kulturer där undervisar man unga män eller kvinnor. Man lär dem att ta på sig ett suicidbälte. Man lär dem att gå ut och spränga sig själv i luften. Och är det så de då dödar fiender, så kommer de till himlen, och i himlen får de sitta på den översta raden, och all materiell välfärd kommer de till dels. Dessutom deras föräldrar blir stolta över dem, därför de dör som martyrer. Det finns naturligtvis exempel på andra emotionella irrläror eller vanföreställningar. Ta apartheidpolitik, ta Ku Klux Klan i Amerika. Men även i vårt eget samhälle finns vanföreställningar inom den emotionella världen. Och jag vill bli lite provokatorisk när jag säger att är egentligen inte alla religiösa föreställningar en sorts vanföreställningar, om man tror på utvecklingsläran. Därför det är ju faktiskt utvecklingsläran, om man intellektuellt accepterar den, så finns ju ingen plats för något gudomligt. Och då måste jag betrakta det som emotionella vanföreställningar. Jag tror, och min tid är väl ute nu, att vi borde införa i vår skola lektioner i emotionell kapacitet. Vi kan kalla det emotik och jämföra det med musik, gymnastik, matematik. Vi borde lära barnen vad känslor är, hur de uttryckes, vad menas med en emotion. Och framförallt skulle jag vilja säga, vi har ett emotionellt språk. Och beteendevetare säger att det emotionella språket är 70% av kommunikationen mellan människor, medan orden, de verbala orden, är 30%. Tänk då efter hur mycket vi undervisar barnen i språkvetenskap. De får lära sig svenska, engelska etc. Men de får ingen lektion i det emotionella språket. Andra saker som jag har ett kapitel i boken om hur jag tycker en sådan undervisning ska utformas. Men utöver språket, man kan ju säga att lära sig impulskontroll är något som är oerhört viktigt. Det är egentligen fundamentalt för att vi ska kunna uppleva känslor, vi ska kunna bemästra känslor. Och jag tycker egentligen att det skulle vara en utmaning för beteendevetare, psykologer, pedagoger att utforma lektioner där man programmerar eller lär barnen emotionellt ändamålsenligt beteende. Tack så mycket för mig.